Okej allihopa, välkomna till värmplikten. Vänta lite, ska vi värma en plikt? Va? Nej, men militärutbildning då, eller vad fan du vill kalla det? Vänta lite, ska vi utbilda en militär? Vem ska vi utbilda? Vill mig, jag vill bli utbild! Ja, men jävla idioter. I alla fall, är det någon här som någon gång har använt en AK-47? I alla broder, jag har gjort det, men det gick åt helvete för att jag dödade 7 pers. What the fuck? Jaha, men i alla fall, militärutbildningen 2020, så ska vi... Vad fan ska vi ens göra? Vi ska utbilda oss till militärer! Ja, just det, i alla fall, där... Så ska ni ska få lära er att skjuta med en AK-47, förutom du Jens, för att du dödar 7 pers tydligen. Ja, men faktiskt bullshit! Jävla idiot! Jaha. Följ med mig i alla fall. Hey, du, visst är den här jävla, vad fan heter de? De nissarna som är militärutbildade, visst är de så jävla sepiga? Ja, det är de. Vad fan sa ni? I alla fall, här har vi det. Vad fan heter han nu igen? I alla fall, här har vi namnlösa personen. Alltså, jag heter faktiskt Bert. Okej, hej Bert. I alla fall, du ska lära de här jävla idioterna att skjuta med AK-47. Förutom han där som springer iväg här. Han, Jens. Eller vad fan han heter, han som dödar 7 pers. Får jag börja? Okej, ja visst. Ja, jag ska skjuta AK-47. Okej, här har du då AK-47. Den är ganska tung. Och jävla, sluta skjuta! Fan, du har ju för fan mördat Jens. Där bara... Ja, han var ju dum i huvudet, ja. Ja, det var ju bra. Ja, i alla fall, kom här allihopa. Vi ska gå till ett sån här, vad fan heter det? Ett jägargrej, i alla fall. Ja. Jag vill prova! Men vad i helvete, du arbetar, du kan ju inte prova grejerna. Fuck! Jo. I alla broder, jag vill prova! Vänta lite, du blir skiten för en halv minut sen typ. Ja, i alla fall du får prova. Du ska klättra upp på det här tornet. Ja. Ja, nu ska vi se här. Detta ska bli jättekul! Och han dog. Hur fan det är typ en med. Jaha. Ja, nu ska vi se här. Hur många har vi kvar nu? Ja, vi har 2 pers kvar. Det är i alla fall någonting. Ni ska bygga upp ett tält där borta. Och nu ska ni fan inte dö i alla fall. Ja, men vi kan inte lova någonting. Vi kanske dödar varandra till och med. Ja, i alla fall, gå iväg nu. Jag ska inte alls göra en vlogg. Jag känner vloggen. Det här är mitt militärteam som går iväg där borta. De är helt jävla CP. Men vem fan bryr sig? Ja, i alla fall. Jag stänger av den här kameran nu. Vad fan? Vad fan, det går inte att stänga av. Då får jag ha dem så här. What the fuck? Vad är det? Vad fan? Han gick in i ett träd och dog, ja! What the fuck har hänt här? Ja, men han gick in i ett träd så här och dog. Vänta, så. Men vad i helvete? Jag får väl säga till den nissen som... alltså, högsta chefen att alla dog. Fucking helvetes jävlar. Du, chefen. Jag har ganska så dåliga nyheter. Alla i militärgruppen dog nu.
vaknade av någon jävla anledning. Och det var inte bra. Vad sa du? Jo, alltså alla dog, jag vet inte. Ja, exakt. Exakt. Men i alla fall. Nu ska vi se, hur många finns det kvar? Ja, det är bara du. Ja, då ska du dö. Tack för att ni kollade på den här sketchen. Det är min första sketch på min kanal. Det är typ lumpen 2020. Kommer videon kanske heta, jag vet inte. Jag bara typ improviserade någonting. By the way, jag har fått nya militärkläder nu. Vi var på Ängelbruksbudden i Kristianstad. Och den här kepsen har jag haft länge, men tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha en bra dag, like och prenumerera så på notisklockan. By the way, jag filmar med selfie-stick om man ser det här nu. Men ni får ha en bra dag. Syns i nästa video. Ta hand om er och hej då. Prenumerera och like.